kvejar och tänka på det är kallt och tejar och totoga. Och regnet fallar så kallt och vatter man går kring i den svarte natt. Och man hoppas någon der upp i franskod på stå och bred på en annan kran. Man hoppas att någon stor profet ska steg fram och breda allting på rätt. Men det är fåfängt och tro på slikt, för de har ju frågar av större vikt. Nej, andra tankar och vikt och stoff, det har Gud och Karlsson och Gorbatjov. Som är hulpa sutten och skajles gå, för man går i kring här i främling mål. Och tro att hoppin ska kumpa skam att det ska bli.